Den här filmen kommer handla om att dividera med små tal. Och då är det metoden innehållsdivision som vi ska prata om. Här har vi en division. 1 ska divideras med 0,5. Och när det gäller innehållsdivision så kan man tänka sig att man funderar över hur många gånger ryms 0,5 i 1. Alltså hur många gånger ryms 0,5 i 1? Man kan också tänka hur många halvor ryms i en hel. Och vi kan göra så att vi ställer upp det här som en addition under för att kolla. Oh, vi har en halva och så lägger vi till en halva till. Då har vi en hel. Alltså det gick 2 stycken halvor på en hel. Så svaret blir alltså 2. Om vi istället ska dividera 1 med 0,25 så måste vi fråga oss hur många gånger ryms 0,25 i en hel. Ja, vi testar och ställer upp en addition här under 0,25 och så adderar vi 0,25 till, då har vi 0,50. Vi adderar 0,25 till, då har vi 0,75 och en till 0,25 så har vi 1. Så det rymdes alltså 4 stycken 0,25 i 1. 0,25 gick alltså 4 gånger i ett eller en hel. Och därför blir svaret 4. Vi kan fortsätta och dividera 1 med 0,2. Och vi tänker på precis samma sätt. Hur många gånger ryms 0,2 i en hel? 0,2 plus 0,2. Då har vi 0,4 totalt. Lägger vi till eller adderar 0,2 igen så har vi 0,6. Adderar vi 0,2 till, ja, då har vi 0,8. Och en sista gång adderar vi 0,2, då har vi en hel. Så 5 stycken 0,2-er ryms det i en hel. Därför svaret 5. Ja, vi ska ta och titta på det här en sista gång också. Och vi ställer upp en dividerat med 0,1. Och vi gör på precis samma sätt. Vi frågar oss hur många gånger ryms 0,1 i en hel. Och vi testar att ställa upp det här som en liten addition under. Bara för att tänka oss hur det här kan se ut. 0,1 plus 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 0,1. 10 stycken får det plats. Vi måste addera 10 stycken med varann. För att få en hel. Och därför svaret 10. Det man kan tänka här, som man kan titta på lite grann när man ser de här divisionerna framför sig, det är att ju mindre nämnaren är, alltså det talet som man dividerar med, desto större blir faktiskt svaret, eller kvoten som man kallar det när man pratar om division.